Hej hej, Elina från ICA Köket här. Idag ska vi koka knäck. Börja med att plocka fram ungefär 70 stycken knäckformar. Ställ dem nära varandra på en bricka så de ligger tajt. Då blir det lättare att hälla i smeten sen. Så ja, jag har i 2 deciliter socker, 2 deciliter grädde och 2 deciliter ljus sirap i en tjockbottnad kastrull och blandar ihop. Nu ska smeten få koka ganska kraftigt tills temperaturen är 125 grader. Du behöver inte röra om i smeten under tiden, utan låt den koka i fred. Var försiktig här när det börjar bubbla och skvätta så att du inte bränner dig. För att kolla om smeten är redo kan du använda en termometer eller göra ett så kallat kulprov. Då tar du en liten skål med iskallt vatten och droppar i lite så här. Vänta någon sekund och prova sedan att forma smeten till en kula. Se här, klar! Då ska vi fylla formarna. Jag använder en liten kanna, gärna med smal pip, så blir det lättare att hälla. Här gäller det att vara ganska snabb innan smeten blir för hård. Så ja, då ska knäcka få stelna, gärna över natten och i rumstemperatur. Lycka till med julgodiset där hemma!